Jag ska visa och förklara varför likheten stämmer. Så Högerledet det är lika med kvadratroten ur 28. Och Vänsterledet som jag tänkte jobba med då, det var kvadratroten ur 7 plus kvadratroten ur 7. Det här, det här är detsamma som 2 multiplicerat med kvadratroten ur 7. Så då. Så tar jag och funderar. Hmm, hur kan jag få till det här då i ett senare steg? Jo, Det jag gör här då det är att jag vill använda mig av den här räkneregeln. A gånger B upphöjt till X är lika med A upphöjt till X gånger B upphöjt till X. Sådär. Så här vill jag ha samma. Exponenter på det som står här och här. För nu står det alltså 2 upphöjt till 1 multiplicerat med 7 upphöjt till en halv om jag skriver det i potensform. Och det är ju inte bra. Men 1, det är detsamma som 2 multiplicerat med en halv. Så den här tvåan, den kan jag skriva som 2 upphöjt till 2 upphöjt till en halv. För då får jag till exponenten 1, 2 gånger en halv 1. Och sen skriver jag 7 upphöjt till en halv. Sådär. 2 upphöjt till 2 det är 4. Så det här kan jag skriva som 4 upphöjt till en halv. Multiplicerat med 7 upphöjt till en halv. Så det här då enligt den här potenslagen. potensregeln säger det att jag får 4 gånger 7 upphöjt till en halv. 4 gånger sju är tjugoåtta. Så det här är 28 upphöjt till en halv. Och upphöjt till en halv det är detsamma samma som kvadratroten ur 28. Så vänsterledet är lika med högerledet vilket skulle visas.